21 47 eller 21 36. Ett pris sänks med 30 kronor, vilket är 5% av ordinarie pris. Beräkna den ordinarie priset så har vi 30 kronor motsvarar 5%. Så har vi, det här är delen. Det här är andelen. Och då, det hela som vi ska räkna, hela är, det vet inte vi. Så vi ska dividera delen, som är 30 kronor, med andelen, som motsvarar 0,05. Därför att om vi dividerar 5 med 100 blir det 0,05, så har vi 0,05. Så om vi förlänger det med 100, därför att vi har 100 del här, 500 del betyder det, så har vi 1, 2. Så har vi 3000 dividerat med 5. Så 15 dividerat med 5. Den kommer hela tiden. 30 dividerat med 5 är 6. Så har vi 600 kronor. Andra kanske vill inte göra på det här sättet. Så får man 5%. Motsvarar 30 kronor. Så har vi 1%. Motsvarar, vad blir det? 6 kronor. Därför vi ska dividera det med 5. Så 100% motsvarar 6 multiplicerat med 100 kronor. 6 kronor multiplicerat med 100. Tvärtom. 6 kronor multiplicerat med 100, så får vi 600 kronor. Ett annat sätt är, har vi 5%. Motsvarar 30 kronor. Så har vi 100%, det vet inte vi. Så skriver man x där. Så har vi x dividerat med 30 är lika med 100 dividerat med 5. Så om vi multiplicerar, kära någon YouTube. Multiplicerar 30 med båda led, så har vi den här är 1, så har vi x är lika med 3000 dividerat med 5. Då har vi 600 kronor.